20 år och jobbar som servicevärdinna i kafeterian. Och jag träffar väldigt mycket folk och så omväxlande arbete och så väldigt bra arbetskompisar har jag också, så det är väldigt roligt att komma till jobbet. Jo, därför jag bor i Vänersborg, jag har min familj, jag har mina barn, jag har mina barnbarn. Så det är det, bara fortsätta. Ja, den är vacker kommun och så är det trygghetskänsla får man när man jobbar här.